Yo, what's up? And welcome back to another video. Och den här videon är i samarbete med Via Free och Are You The One. Ni som har följt mig ett tag vet säkert att jag är en Are You The One, ett Are You The One fan. Jag har sett alla säsonger av den amerikanska versionen. Nu har det äntligen kommit till Sverige. Som jag har väntat på det här. Jag har varit så redo, jag älskar i princip alla dokusåpor. You all know this. För er som inte har någon koll alls på Are You The One så är det en reality-serie där 20 singlar går in i ett hus för att hitta sin perfect match. Och det är alltså framtaget innan, det är en massa tester och sen går det alltså hela programserien ut på att man ska hitta den personen som produktionen har hittat som är ens match. Om ni kollar på programmet så kommer ni väldigt snabbt förstå vad allt går ut på. Are You The One går 3 gånger i veckan, måndag till onsdag klockan 22.00 och programmet går på trean på Via Free och på Viaplay. Jag kommer länka vars ni kan se på programmet i min beskrivning. Och om ni har sett programmet så får ni jättegärna kommentera om ni har några favoriter och vilka ni tror är en perfect match. Det har ju bara hunnit komma 3 avsnitt och det är de 3 programmen jag kommer titta på nu och reagera på med er. Så grab your snacks, grab your drinks. Let's do this. Oh damn. 20 stycken singlar i ett hus i Thailand i 30 dagar och de har en sak gemensamt. De har samtliga en perfect match i huset. Jag vet inte riktigt varför jag är singel, men jag är nog ganska kräsen som person. Same. Så titta nu omkring riktigt ordentligt. Jag vill också åka iväg såhär och bo i ett fett hus med massa polare. Det känns asbra. Det känns skitkul. Oj, oj, oj. Nej. Nej, det är inte så här. Kom igen, pröva. Nej, fy fan. Det där, alltså det där förstår jag inte på. Finns det någon som tycker att det här är sexigt? Kevin är ju skitgrym i köket. Gissa på alla jobban. Du får en chansning. Joe and the juice, garanterat. Nej. Jag känner bara, vem fan är Kristoffer? Kvällen är svinkul. Det känns som att alla kan ha... Hey! Och det är skönt, faktiskt. Colleagues in the building. Ja, det känns liksom som att det finns lite en connection där faktiskt. Alltså jag hatar... Åh, nej, jag ska inte kolla när folk hånglar och det ser onajsigt ut. Om Maja kanske ligger honom och sen han ligger henne. För att hitta min perfect match ska jag verkligen fokusera på att lära känna folk på djupet. Vad de har för egenskaper och hur de funkar med mina. Smart. Inte bara gå på det liksom ytliga, kommer jag ingen vart. Fan vad smart. Vi kan vara en perfect match, tror vi det. Jag tror vi är det. Jag kände lite attraktion så. Annas sug i blicken fångar mig direkt liksom. Men hon gick ju bra. Fast det här är det största problemet som alla deltagare gör i första avsnittet av alla Are You The One. Att man bara går på utseende. Sen har man säkert sagt i de här testerna att det här tycker jag är snyggt. Men man måste tänka längre än så. För om alla, nej, som sagt, varenda gång, det går aldrig fel. Det är alltid så, första avsnittet så bara går de till den som de tycker är snyggast och bara, vi har någon match. Man bara, nej, it's not that simple, god damn it. Jag ska inte visa mig besatt. Nej, besatt kanske inte var andra dagen. Första dejten tror jag får med Anna. Det är jag 100% säker på. Jag vill nog inte gå på dejt med Martin. Jag vill hellre gå på dejt med... Idag gäller det att använda näsan. Ni kommer samtliga ha ögonbindel. Ska han lukta på varandra? Ska alltså tjejerna välja ut den kille deras luktsinne fastnar för? Alltså I get it. Det är sjukt viktigt att ens partner luktar gott. Jag är besatt av dofter. Men come on! Spottade verkligen popcorn. De är i Thailand. Jag bara antar att det är varmt. Det är ganska taskigt att göra det här egentligen. För det, I mean, du utomlands, you're gonna sweat. Men vi får hoppas att folk ändå tänkte till och tog lite deo och lite parfym. Återstår att se antar jag. Alltså hon är så jävla snygg! De matchar med skorna! Jag tycker du är asskön. Jag har ju klickat med det, har jag gjort. Hon har också en personlighet, en utstrålning som jag hade lätt kunnat falla för. Alltså inte för att vara taskig, men jag tror inte vi är personer. Det är så. Nej, det är inte. Alltså, det är skitbra. Jag vet inte. Nej.
det? Jag ska vara ärlig så tror jag faktiskt inte man gillar min... Vi leker med tanken att jag och Marielle går på en dejt. Då kanske det skulle bli så att hon får känslor eller får något tycke för mig. Och sen blir det att hon blir sårad, för jag blir lite sårad honom. Men vänta nu. Jag har jättesvårt att tro att jag skulle få känslor för Marielle. Om jag nu ska vara ärlig. Va? Som jag alltid är. Du sa väl nyss det? Jag kom inte hit för att dra ner killar på jorden. Helt rätt! Första avsnittet. 1. Jag är så jävla taggad på den här säsongen. Det känns som att de har castat både en stor variation av människor. Och jag gillar också att medelåldern är lite högre än vad den generellt är i svenska reality-serier. Så kudos för det. Jag har inte sett mycket mer att säga om första avsnittet. Förutom att jag tror inte att Marielle och... Vad heter han nu då? Den här snubben som hon ska på din, de är ju ingen match. 150% säker att de inte är match. Dags för avsnitt nummer 2. Bästa dag. Åh, vad goda drinkar. Drinkarna så fattar jag direkt att den hade inte. Är okej, de såg god ut. Och stället var så Mina tankar är väldigt delade just nu. Jag har gått och tänkt på det hela dagen. Jag har varit stensäker på Martin och Enara, men nu lutar det lite åt Pontus och Marielle. Men de är ingen match. Jag är lite sugen på att se om de är match eller inte. Jag tror att det här gör mig också frustrerad. De har inte snackat ihop sig ett dugg om vilka de ska rösta på. De får ju bara 10 chanser, om det är som i den amerikanska versionen, att rösta in folk till Matchbox och se om de är en match. Så det är väldigt onödigt att slösa bort den. Så okej, nu leker jag proffs här bara för att jag har sett de andra säsongerna. Men jag blir frustrerad med de så här rösta lite måfå och inte ha snackat ihop sig. Man måste ändå ha en taktik. Det är ju ett lag, en lagtävling ändå. Renara verkar vara en väldigt intressant person. Jag gillar mörkt hår och mörka ögon. Hon har fint leende också. Det här känns ju mer lovande, även om jag kanske inte tror att de är en match heller. Högre upp. Ska jag gå? Det är skönt. Ska jag det? Åh gud vad skönt det var, oj oj oj, men... Jag hade ju hellre haft en thailändska tjej som masserade mig, det hade jag. Varför ens ljuga om det? När jag och Martin började prata lite om familj och så började jag känna lite mer för honom. För att familj är väldigt viktigt. Alltså att en kille respekterar för sin familj. Och alltså, vet man att det här är bra saker att fråga och bra saker att prata om. Typ måla. Jag kände att jag är som en coach här. Jag kan vara lite seriös. Vad tror du de pratar om? Du, jag tror de där bara skrattar åt varandra typ. Tror du Martin gillar? Så fokuserar de på deras dejt, på sin dejt. Fast det känns ju som att Marielle redan har bestämt sig att de inte är en match eller att hon inte känner så. Det är säkert för henne om hon är intresserad av Martin medan hon är på dejt med Pontus. Men återigen, jag tror inte att hon är match med Martin heller. Gud, vad tar man bort namnet helt dåligt. Det här är problemet. Återigen, hon tänker bara på hans utseende och att han är lite rolig. Men you got to dig deeper. Är det nej, Tyler? Jag tror fan att de, alltså... Mm. Men alltså, det är den uppfattningen jag har fått om de två nu, så... Jag blev törstig. Drick då. Alltså, det verkar ju som att hon... Alltså, jag känner... Har du, vad gillar du mest? Instagram eller Snapchat? Hon är äldre än mig. Kan du tänka det? Det är som att hänga med mig själv. Det är så jävla härligt. Jag är ju superhärlig. Superskön. Först och främst, mitt utseende passar väldigt bra för TV. Svårt för vinkeln. What? Det är så bra. Alltså jag är typ lite nervös inför ikväll att jag och Pontus ska matcha. Men tror du att ni kan matcha? Ja, alltså chansen finns ju. Alltså jag är fett nervös. Hur kan hon tro att de kommer matcha? Vi som syskon typ, eller så här, som katt och hund syskon. Eller hund och katt syskon. Va? Jag och Marielle är ju inte match. Det är nästan i princip helt enkelt. Men jag kan tänka mig att... Nej! Nej! Jag kan ju säga såhär, jag tror inte att det är någon säsong någon har lyckats få en perfect match första gången man testar. Och som sagt, jag kan sätta vad som helst på att de två inte är en perfect match.
Ni kanske tycker att jag är rådryg som sitter och så här. Jag vet att det här programmet. Jag menar inte så. Men jag känner bara på vibesen. Det här är inte. De är absolut inte en perfect match. Big surprise. Åh, oh, vilken wingman han är. Men det här återigen, som jag sa innan, hon har ju bara gått på att hon tycker att Martin är snygg. Det kommer inte funka att tänka så. Och de kommer ju inse det i längden. Men jag måste ändå kommentera det. För att det är så typiskt. Men årets wingman. För att han styr upp där. Jag är inte kär i Martin, det är inte. Nej, det vore ju jävligt konstigt när jag känt honom i två dagar. Oj, ska de ligga nu? Det är svårt att ha mycket åsikter efter bara två avsnitt. Framförallt om deltagarna, för att alla har inte ens fått tillräckligt mycket tv-tid för att kunna säga saker om alla. Men jag tror ändå när jag sett programmet, man börjar få lite favoriter, man börjar få lite feeling. Jag kan tänka mig att det kanske är mer spännande för någon som inte har. Jag blir ju ganska kritisk, som ni märker, som att jag har sett de andra säsongerna. Vi kör avsnitt 3 direkt, så kommenterar jag lite mer efter jag har sett det. Jag kan inte göra någonting. Du kan tänka på hur hon känner. Men ni kan inte, jag vet, för jag känner inte. Nej, människa. Exakt, och då kanske man borde tänka på men vad man då, säger. Men då lyssna. Men hur kan jag göra det? Herregud. Va? Hur kan man inte fatta vad Valentina menar? Åh, vad jag blir på. Snälla, ska det här också vara ett sånt program där folk bara är taskiga mot varandra och bara, men oj gud, blev hon ledsen nu när jag kallar henne en idiot? Hur? Wow. Don't get me started. Hon säger att hon inte kan förstå hur Valentina kan säga att hon förmodligen kommer bli ledsen eller bli ledsen om någon kallar henne idiot. Men jag känner inte henne. Okej, okay, så du hade inte blivit ledsen om någon kallade dig idiot eller sa att du framställde dig som en idiot i tv? Även om de känner det eller inte. God damn. Hat eller så taskiga kommentarer är ju aldrig okej. Okay. Man har inte rätt att säga det om någon. Oavsett om man inte känner personen. Aldrig har träffat personen. Det är exakt den här tankesättet som gör att folk tror att de kan skriva saker till folk på sociala medier. Så jag känner inte den här personen. Då kan jag skriva att den personen är ful. Att den är en idiot. Hoppa på den bakom. Oh, wow. Nej, alltså det här. Baktal också. Go Valentina. Man kan göra det. Det är jätteenkelt. Man tänker innan man agerar. Boom! Det är en diskussion. Alltså, vi kommer ingenstans. Vi skulle kunna sitta en hel dag och lyssna på varandra. Så jag kände bara att det är dags att lägga ner. Men du kan väl bara säga att du inser att du gjorde fel? Jag känner på sig, förstår ni? Jag tror att det viktigaste av allt just nu det är att vi bestämmer oss för ett gemensamt beslut så att man faktiskt... Alltså, damn! She got game! Jag kan tycka att hela den här ceremonin är ganska långtråkig att titta på. Maria. Shocker. Alltså, jag tror att de kommer få två lampor. För jag tror att Renara och Martin, nu har ju de filmat och klippt det så att man ska tro att de är en perfect match. Det kommer säkert visa sig i avsnitt 7 att de inte är det, bara därför. Men om jag ska chansa så tror jag att de har störst chans. Och Diego och... Jag kommer inte ihåg vad hon heter, men den blonda tjejen som Diego sitter med. De två kan jag... Om jag får chansen nu så tror jag att de två har störst chans att vara match. Det här korrekta par vi har. Jag sa ju det! Nej. Två lampor! Det var allt, mina vänner. Varsågod. All right, hörni. De tre första avsnitten är plöjda. Vad ska vi säga? Vad ska jag säga? Jag älskar det här spelet. Jag älskar hur tävlingen är upplagd. Och jag skulle utan tvekan ha kunnat vara med i det här programmet bara för att spela spelet och få vara Valentina. Hon tar ju lite ja, men ledarrollen ändå. Vara den som styr. För att jag, i mitt huvud så är jag som är smart. Och tänker så här skulle jag agera. Sen så är det ju såklart skitsvårt och vi får se så lite av den tiden som de faktiskt är i huset. Men so far so good. Jag tycker att casten är bra. Jag är peppad mer än någonsin på något program, tror jag. Min favorit är utan tvekan Valentina. Jag tycker att hon är asskön. Också mycket det för att hon stod upp för Marielle.
tycker att det är fin, det är fin egenskap. De ska ändå bo där tillsammans och göra det här tillsammans, det är en lagtävling. Och på måndag kommer alltså ett nytt avsnitt 22.00 på TV3 via Free och via Play. Det ligger länkar i min beskrivning. Gå in och titta på avsnittet om ni gillar reality. Check it out. Om ni bara så gillar kärleksserier. Check it out. Ni får också som sagt jättegärna skriva kommentarer till mig vilka ni tror är perfect matches, vilka ni inte tror det. Och jag skulle också jättegärna vilja höra vad ni skulle leta efter i en perfekt partner. That's it for this video. I hope you guys liked it. And until I make another one, you guys take care. Peace out.